Yes, då är vi igång. Christer på Svexit, välkommen. Tack, tack. Kul att vara Och med. tack så mycket. Och Johan, Arje Johan. Arje Tack, tack. Johansson. Och så har vi då Chiang Mai. Denny Abrahamsson. Så Yes. Vi tänkte bara att vi skulle köra lite kort med vad sker i era liv just nu? Så vi kan väl börja med uppifrån då, Denny. ja, jag håller på och letar förtvivlat efter ett bra program för att få undertext och till videos. Men jag är inte så där jättetekniskt begåvad och så tycker jag ibland de beskriver det så torftigt så att ja, det är svårt att få att hitta ett program med en bra pedagog som förklarar på ett vettigt sätt. Men det är min ambition just nu att ja, typ att kunna prata på engelska på videon och sen få det översatt till svenska undertexter. Ja. Så att, men det kommer ta tid innan det blir klart. Det känns Yes. så. Ja. Ja, hur är det på Filippinerna, Christer? Det är bra. Det är svalt idag faktiskt. Det har varit jättekallt och blåsigt, men nu har vinden lagt sig så nu är det okej. Ja. Väldigt, väldigt ovanligt väder, även om det är den kallaste tiden på året här nu också. Vi ligger också på norra halvklotet. Ja. Men i morse så jag har aldrig varit med om något liknande. Men det är väl kanske för att Per Bolund är ledig. Jag tänkte det, en sak som jag skulle ta upp här till en början. Nu har vi ju haft då Annie Lööf, Per Bolund, som har smällkaramellat sig 3 gånger och fått smällkaramellen. Nu har ju även då diktatorn fått smällkaramellen. Ja, det är härligt. Så att jag vet inte, skulle inte det här skiten man smäller i sig hjälpa emot det här? Det var väl meningen med allting, vad tycker ni? Ja, Johan. Ja, nej, jag kan ju säga som jag har fått säga några gånger nu och skriva några gånger att ja, Pernilla Wahlgren var dubbelkanelbullad och blev sjuk. Kungen var trippelkanelbullad och blev sjuk. Kajan Andersson är trippelkanelbullad och blev sjuk. Jag har inte ätit en enda kanelbulle och jag är fullt frisk. Men i det här landet så, ja, det mesta är ju bra efter omständigheterna, men den här regeringen vi har här som låtsas att de är en högerregering. Nu har de kommit på att inom 2 veckor så ska man bli tvungen att gå över till sådana här masker som täcker hela från näsan och neråt. De här tygmaskarna ska inte duga längre. Men de har ett logistiskt problem för de har inte listat ut hur de ska få ut de här maskarna till folket. Så jag väntar ju med visst intresse på att se hur det där ska gå till. Vart de där ska dyka upp. Om de ska dyka upp för en spottstyver i butiken eller om man ska gå till apoteket eller om det blir pannkaka av alltihop. Jag vet ju att om jag går till vissa restauranger, alltså om jag går till ett ställe som jag ska hämta mat på, så orkar inte de bråka med mig om att jag inte har någon mask på mig. Det är bara när jag går in i någon sån här lite större matbutik som det står någon sur väktare och glor på mig. Så vi får väl se. Vi får väl se vad som händer. För övrigt så har vi haft en kall vinter, men idag är det cirka 3 plusgrader, så nu håller snön och isen på och smälter, så bara det fryser till lite så blir det kul igen. Ja, det är samma som här. Vi har haft mycket regn just nu, mycket sådana landslides eller vad säger man. Ja. Och förutöver det så har ju strömpriset gått ner, så det är ju kul för alla. Men annars, jag försöker ju också att ha lite respekt och ha munbind när jag behöver. Men om inte de har, i butiken har det så tar jag av den bara. För det känns inte rimligt heller. När de som jobbar inte har munblöja. Vad säger ni, Christer? Ja, här är det ju ganska kraftiga böter om vi inte har. Men jag använder det ju som hakskydd när jag går runt. Va? Sen om jag går in i en butik eller någonting, då sätter jag upp den bara för syns skull. Ibland glömmer jag till och med det. För att de har börjat tröttna. Men det där som du sa Johan, jag har en partner här sedan många år tillbaka. Han, hans fru och hans dotter har tagit 3 smällar. Frun och dotter ligger nu sjuka. Han har varit sjuk 2 gånger efter 3 smällar.
Så att det är verkligen hjälpfullt det här. Och jag har precis som dig, jag har inte smält på mig en enda gång. Jag får en snyting i ringen ibland. Och jag är fullt frisk. Både min son och min dotter testades positivt. Mm. Och jag håller mitt när vi tränar med min son. Ingen av dem har varit sjuka överhuvudtaget, men de har testats positivt. Och jag menar, då är jag och min son en halv meter ifrån varandra. Så hade han varit sjuk så borde han ju ha smittat mig i så fall. Mm. Jag har inte varit sjuk, inte en gång. Jag var lite taskig här för en månad sedan. En dag, två dagar kanske. Men det är allting sedan, ja, det är 5 år sedan jag var sjuk sist. Ja. Nej, jag har legat över jul och nyår, så det har varit en 3 veckor i alla fall. Så jag har gått upp och ner, men... Som sagt, det är väl en vanlig förkylning som jag ser det. Jag sitter ju här fortfarande. Det är ju den säsongen. Ja, det är det. Denny, har du varit sjuk? Nej, jag har inte varit sjuk. Och det var ju glädjande igår då att EUs då motsvarighet till Folkhälsomyndigheten gick ut med försiktiga ordalag och sa att att efter ett par kanelbullar, då kanske det inte är någon idé att fortsätta med ytterligare spolarvätska för att du troligtvis försämrar ditt immunförsvar. Och det har ju även Pfizers vd gick ut för ett par dagar sedan och sa det att ja, han pratade ner sin egen spolarvätska helt enkelt och sa att nu är vi på gång att ta fram någon ny variant som de då skulle kalla omikron 1,1 eller något sånt här. Säg hellre kanelbullen nu. Ja, okej. Okay. Eller mikrovågsugnen. Eller mikrovågsugnen. Ja. Jag döpte ju om det i dagens vansinne i morse till kanylbullen. Kanylbullen. Ja, vi lämnar väl det området. Jag tycker det räcker. Johan innan. Just. Johan. Ja, nej, jag måste bara få säga att för ganska exakt en månad sedan så är jag med på en stor demonstration i Riga som så vitt jag vet bara uppstod spontant. Det var inte en sån här som jag planerade i förväg. Och efter den så fick ju jag något skit. Om det var mikrovågsugnen eller någonting annat vet ju inte jag. För jag gick ju aldrig att testa vad det var för något. Nej. Men jag var ordentligt sjuk i ett dygn. Sen var jag lite halvsjuk i ett dygn till. Och efter det så har jag haft lite hosta som verkar ha gett sig nu. Peppar, peppar. Men liksom, om det här bara var säsongsinfluensan, om den nu finns. Eller om det var mikrovågsugnen. Ja, inte vet jag. Men liksom... Och jag vet andra som verkar ha fått bekräftat att de har fått det här. Och det är ju ingenting att vara rädd för. Så det var vad jag har att säga. Men nu snor jag väl ditt ämne, Tintin. Men jag såg igår kväll att Norges regering aviserade att de ska lätta på restriktionerna. Samtidigt som Sveriges regering håller på att skräms med nya hela tiden. Ja, de öppnar ju idag. Så fram till klockan 23 från idag då, så kan du få köpa en dram eller så, en stänkare. Men vi får väl se, det kommer bli tokigt mycket folk på stan nu. Så att, ge det ett par dagar så tar det lite mer tester, så kommer det här. Det är väl uppe 47% bara, ja, sen igår. Det är upp och ner allt det här. Men det är ju så de jobbar. Fler tester, fler resultat. Och sen vet jag inte hur de fejkar till det. För det stämmer ju inte, de här RT-PCR-testen. Och sen hörde jag att det ska bli, att de ska bli olagliga, de här vaccin också. Det hade ju varit det bästa, men jag vet inte. Har ni hört någonting om det? Ja, jag hörde något väldigt positivt. Det är ju att Spaniens regering, de har ju sagt att nu kommer de att klassa det här som vanlig influensa helt enkelt. De kommer sluta snacka om kanelbullar och så vidare. Om det går och sprider sig vidare inom EU vore det ju jättebra. Mm. Jag tänkte, om vi avslutar på det här ämnet, för jag är ganska trött på det, men jag såg att Novak Djokovic var utvisad ur Australien. Ja. Alltså, vad är världen på väg? Ja.
Men så har vi OS snart också. Det kan ju bli kul att se hur det går med det då. Men ett OS utan publik, det är för mig inget OS, för det är ju hela stämningen som man vill vara med på. Ja. Och det är inte många länder som har nobbat det här OS:et och säger att de inte ska komma. Eller? Det är ju bara för att det är Kina, och det tycker jag är idiotiskt. Det är ju, ska ju vara precis tvärtom. Det är ju bättre vi åker till Kina och hjälper befolkningen och landet. Mm. Och så börjar man gnälla då att de har en diktaturisk regering och såna här saker. Det där är ju bara ett politiskt spel som jag tycker är väldigt fult. Det är sporten vi ska tala om här. Det har kunnat vara OS i Nordkorea, så tycker jag alla ska åka dit. Det är lika mycket diktatur i Norge och Sverige som jag säger. Det är ingen skillnad. Jag säger något land som har demokrati. Möjligtvis Schweiz då, med sina beslutande folkomröstningar. Jag vet. Men många länder är det ju inte som är riktigt demokratiska. Nej. Nej, det är så. Ja. Vad säger ni mer? Ska vi byta samtalsämne då? Utan det här med, ja, varsågod Johan. Ja, nej, men det här med att Kina är en diktatur och allt där. Ja, men det är väl klart att det är. Men vad ska vi säga om Kanada och Australien då? Mm. Alltså, varför bojkottade inte alla det här tennis, vad var det, VM eller vad det nu var i Australien? De är ju lika illa som kineserna mer eller mindre numera. Ja, visst. Och, ja, sen har vi alla andra länder, Tyskland och Österrike, Lettland med flera. När lettiska medier skriver om Vitryssland och att de är en så hemsk diktatur, så skrattar jag bara åt dem nu. Och tänker att men det var ni som sparkade ut fyra parlamentsledamöter för att inte de gick med på era dumheter. De får inte ens vara med på Zoom. Det var ni som gjorde det. Kom inte att snacka om Vitryssland nu. Det är samma med Italien. De har väl inte heller så. De har väl, ja, där kan du bara använda egen bil och sen åka till affären om du inte har vaccin. Mm. Men det är, ja, det här är ju sånt här ämne som man aldrig blir färdig med, samtidigt som det är lite tröttsamt. Så jag vill säga det här om att ska man liksom fördöma Kina. Listan är lång över länder som ska fördömas nu, och inte bara de länderna vi brukade fördöma. Nej, sant det. Ja, vi skulle kunna prata om hur man förbättrar demokratin då i vårt eget land. Och ett förslag, det är väl att vi har mer beslutande folkomröstningar, plus att vi har personval. Istället för att rösta på parti så röstar man på person för att få in någorlunda vettiga personer i riksdagshuset. Och dessutom skära ner antalet riksdagsmän till 99. Vad fan ska vi ha 349 riksdagsmän i sånt litet land som Sverige? Jag menar, det är ju nästan lika många som i amerikanska kongressen. Hur många sitter i amerikanska kongressen? Är det någon som har koll på det? Nej. Nej, det vore intressant att veta. Men jag tror Sverige har nästan lika många. Ja, Johan? Ja, nej, men alltså, ska man få någonting i närheten av demokrati i Sverige så... Ja, det första man måste göra är att införa renodlade personval. Alltså att partiernas makt, hela partisystemet måste brytas. Du kan för all del ha en partibeteckning om du vill. Men du ska vara direktvald i din valkrets. Inte att partiet har en lista som gäller i första hand, och sen om du lyckas få tillräckligt många kryss som det är nu, så går du förbi listan. Det är ju så man har fått de här väldigt lydiga, och alltså det är ju, nu är det ju så att det är bara partilakejer som blir valda i mer eller mindre, och det är ju inte de mest begåvade personerna som hamnar i riksdagen heller då, utan det är ju sådana här som har harvat på sen de var med i ungdomsförbundet och kokat kaffe på tillräckligt många möten och smilat upp sig vid rätt tillfällen, hållt käften vid rätt tillfällen, hållt med vid rätt tillfällen. De här som gör sig impopulära, de åker ju ut. Och det gäller ju, så vitt jag vet, i samtliga riksdagspartier. Så det måste man absolut göra. Ja. Sen finns det en annan grej som jag tycker är väldigt, väldigt konstig med de här partilistorna. Och det är att ett parti kan gå ut med en rikslista. Alltså till exempel Sverigedemokraterna gick ut med en rikslista om det var i senaste valet. Och då kunde till exempel Jimmy Åkesson bli invald på Värmlandsbänken fast han bor i Blekinge. Jag tycker ju att ska man bli invald
på Värmlandsbänken så ska man bo i Värmland. Ska man bli invald på Blekingebänken så ska man bo i Blekinge och så vidare. För man bör också ha den här lokala anknytningen att man faktiskt värnar också om området som man bor i. Och ifall de väljer in en stockholmare eller en smålänning på Värmlandsbänken, den skiter väl i Värmland, ja, och så vidare. Nej, men du har rätt i det, just att det måste vara ett lokal kännedom också. Den är... Ja, jag tänkte på England. Där har väl de personval, även om det är två stora partier som Labour och Tory, så i varje valkrets så väljer folk en med, om de nu vill rösta på Tory så har de att välja mellan ett par personer och då tar de och väljer den de tycker bäst om, som de tycker är vettigast. Mm. Och tvärtom, om du röstar på Labour så väljer du den du tycker är bäst av. Och då är man ju liten eller en bra bit på väg mot personval i alla fall. Det är ju en kombination av partival och personval. Ja, Christer. Jag vill spinna lite på det som Dennis sa i första inlägget där, va? USA har 330 miljoner människor. De har 435 i kongressen och 100 i senaten. Sverige har då, nu vet vi inte, Sverige har mellan 8 och 15 miljoner. Du ska räkna katter istället. Men det är precis som du säger, jag skulle tycka att vi skulle dra ner de här 349 till kanske ännu mindre än 99. Nu har de ju kört i nästan 2 år med 55 och det har ju funkat. Men hela systemet måste ju få en reform, och jag har sagt det i flera program. Vi säger till exempel nu att du är en statsminister. Ska du tillsätta ministrar? Då tycker jag det ska finnas, precis som USA gör med domare och allt det här. Det ska finnas en oberoende kommitté från alla olika partier. Vi säger en från varje, det räcker. Och så ska den här personen, vi säger att du blir nu klimatminister, som vad heter hon, Annika Strandhäll, vår främsta klimatexpert. Fast hon inte ens vet var klimatet ligger. Inte ens många tjejer, energi, vad hon är, energi, skitsamma. Fast som ett exempel. Ja. Då ska hon få sitta framför den här kommittén och få svara på tuffa frågor från alla olika partier. Absolut. Och sen ska de rösta. Är inte hon lämplig och den mest kvalificerade, då ska hon inte få bli minister. Då tar vi nästa. Då kommer helt plötsligt statsministern att börja leta efter kompetent folk. Jag menar, Anders Ygeman som skulle utvisa 80 000 personer, han blev migrationsminister. Han lyckades inte utvisa 8. Vad har han för kompetens i det? Nej. Det finns ju ingen alls. Fast. Så då blir det ordning och reda i det här huset. Nu tar de in sådana här fullständiga totalgalningar. Va? Och så bara sätter man dem på en position. Även om de har kompetent folk som är fast anställda på sina kontor, sina avdelningar. Så en chef ska veta vad det är man håller på med. Absolut. Jag tänkte på innan, Johan, innan du. Jag tänkte just på parlamentet, ja, England här. House of Commons här, Boris, han är otroligt fin. Jag tänker på Blackadder så fort jag ser dem här. Alltså. Jag vet inte varför. Men det blir ju lite humor om man säger så. Han bjuder in 101 personer och så får de andra som har en, två personer få böter. Men den jäveln, han ska sitta kvar. Mm. Ja. Ja, det är ju så att det har gått så långt i England, Sverige, i de flesta länderna att politiker tror att de står över folket. Men som i Sverige då så ska ju all makt utgå ifrån folket. Men nu gör det ju inte det. Och England är lite annorlunda där med sina MPs. De kan ju bli straffade ganska snabbt. Men i Sverige kan vi inte ens straffa dem. Nej, det är otroligt. Johan, du var först där på... Ja, nu blir jag ju nästan tvungen att säga någonting om Boris Johnson innan jag tar det jag skulle säga då, men... Alltså jag brukade ju gilla honom. Jag tyckte ju han var en frisk fläkt och allt det här. Och han lät ju vettig. Men sen kom han till makten och var en fullständig besvikelse. Men det är ju det här. Som man säger på engelska. Rules for thee, not for me. Regler för dig, inte för mig. Eller regler för er, inte för mig. Så ja, han gör ju uppenbarligen som han vill. Och
Han fick ju en fråga för några månader sedan i ett annat sammanhang från någon journalist eller något. Som frågade honom om det här med kön då. Det här med om det finns två kön eller om en man kan vara en kvinna och allt det här. Mm. Och då började han att yra någonting om att alla skulle respekteras och han ville inte uttala sig på något sätt som kunde vara kränkande och bla bla bla. Jag lyssnar på en brittisk podcast nästan varje vardag och de tog upp det här. Och då sa de det att men hon som han bor ihop med, hon är ju så här jätteny vänster woke grejer så han säger ju så där för annars är han rädd att han inte ska komma till väl. Alltså det var deras teori men jag köper den. Ja. Men det här med statsministerämbetet och allting. Jag snackade med två norrmän för några dagar sedan. Och en av dem påpekade att ordet minister betyder från början tjänare. Så statsminister ska ju betyda statens tjänare, det vill säga folkets tjänare. Ja. Den som försöker göra det så bra som möjligt för landet och folket. Mm. Istället för någon som agerar på utländska intressens eller internationella intressens bevåg. Och mest bara ute efter att få något fint toppjobb i FN eller WHO eller något sånt. Som jag tror att både Erna Solberg och Stefan Löfven nog gärna vill ha nu när de har avgått. Ja. Jag kan ju tycka så här när det gäller hur man tillsätter statsminister i Sverige till exempel. Att det är väldigt, väldigt konstigt. Att om jag har förstått systemet rätt så kan 348 riksdagsledamöter lägga ner sin röst. Och en rösta för. Och så blir du i alla fall vald till statsminister. Det är ju helt vansinnigt. Till att börja med så, om du har ställt upp i valet och kandiderat som statsministerkandidat för ditt parti och ditt parti får bilda regering, då ska ju en majoritet av riksdagsledamöterna rösta för. Det duger inte att det är en massa folk som lägger ner sin röst, utan det ska bara finnas ja eller nej. Om du sedan avgår, då ska man då anse att nu har regeringen avgått, så nu måste vi ha nyval. Ja. Ja. Och då ordnar man ett nyval så får du sitta kvar som interimstatsminister tills valet är avklarat. Mm. Och efter att det valet har hänt, då kan man välja en ny statsminister som då har ställt upp som kandidat för sitt parti. Som liksom högsta hönset. Men att göra som man gör nu, det är helt vansinnigt. Men som Christer sa, alltså man måste ju reformera hela systemet. Som det är nu blir det ändå bara korruptionen. Man måste liksom, jag vet inte hur man ska komma dit, men hela systemet måste ju liksom ryckas upp i grunden och ändras på. Nej, men just som folkstyre, det är inte det. Denny, du har suttit och väntat en stund här nu. Ja, jag tänker som så att det måste ju bli slut på såna här politiska broilers som avancerar via ungdomsförbund och uppåt i hierarkin då. Att det borde vara krav på ett visst antal års alltså arbetsliv ute bland folk. Att inte kunna liksom bara var politiker ute i fingerspetsarna. Och sen dessutom en annan sak. Ta bort halva lönen på riksdagsmännen. Jag menar, det ska inte vara att man blir riksdagsman för att man ska tjäna pengar, utan man ska bli det av mer eller mindre av ideella skäl. Va? Ja. Att känna att jag har ett behov av att liksom göra min röst hörd och så vidare. Och jag bryr mig inte så mycket om hur mycket jag får i lön. Det viktigaste är att jag får komma till tals och att jag har så att jag klarar mig och tas över huvudet. Men det där är ju lite som de här välgörenhetsorganisationerna som jag tar upp ganska ofta. Jag menar Röda Korsets chef, nej Rädda Barnens chef. Hon måste ju ha ett gott hjärta för att hjälpa barn. Mm. Varför går hon då med på att ta ut 100 000 kronor i månadslön? Mm. Hon skulle ju göra det ideellt. Sen behöver hon betala hyra och allting. Så hon ska självklart ha en lön om hon inte har... Så hon klarar sig. Mm. Men 100 000. Och sen tigger hon pengar av svenska skattebetalare som då ska gå till utsatta barn. Jag tycker det är oförskämt. Ja, det säger det. Skräckexemplet, det är väl det här, den här kärringen, vad heter hon, Ylva Johansson, som sitter i EU-parlamentet och har över 240 000 i månadslön. Och så sitter hon till råga på allt och stickar under debatterna, va? Det är ju jävligt bra betalt för att sticka en tröja och få 240 000 i månaden, eller hur? Ja, det är väl inte kan åka hem till Sverige och sticka lite, för det sticks ganska mycket där. Men jag tänkte bara, om jag får ta det först, Tintin. Ja, Johan, om jag förstår det rätt, jag ska rätta dig lite där. Jag kan ha fel också.
Men för att få ett nej i riksdagen så är det 175 som måste rösta emot. Och diktatorn mutade ju den här Kakabave med, vad var det, 200 miljoner eller någonting i stöd till kurderna. Mm. Så att det var 174 som röstade emot, men 101 eller 104 som röstade för. Så det kallas Sverige för demokrati. 100 vill ha henne, 174 vill inte ha henne. Då blir hon det. Alltså det är ett så riggat system att det får ju fotbollsmatcher i bananrepubliker att se ut som ärliga. Mm. Nej, det är helt galet. Johan. Ja, nej, men dels har vi det här, den här negativa parlamentarismen som det heter i Sverige. Att så länge inte en majoritet röstar emot dig så blir du ändå vald. Dels har vi det då. Och jag, Kakabave, blev ju mutad med att sossarna lovade att Sverige som stat ska stödja ett visst kurdiskt parti, något kommunistparti där nere. Ja, ja. Och då kan jag inte låta bli. Låt oss säga att Jimmy Åkesson skulle bli statsminister. Låt oss säga att för att bli vald så behöver han få stöd av någon politisk vilde. Och den här politiska vilden råkar till exempel vara etnisk polack. Och för att få stöd så måste han lova att Sverige som stat ska skicka pengar till något utvalt parti på högerkanten i Polen. Alltså det hade ju blivit ramaskri om han hade gjort något sånt. Nu lär ju inte det här hända då, men om vi leker med tanken. Och sen det här med när statsministern väl är vald, eller framsläppt som det väl heter nu för tiden, då får ju statsministern tillsätta sin regering hur han eller hon vill. Och det är ju ingen som kan ifrågasätta det i Sverige. I alla fall så blir, alltså, har statsministern utnämnt dig till minister så är du minister. Om inte jag har missförstått det amerikanska systemet helt och hållet, så är det så att till exempel när Trump skulle utse sina ministrar, då skulle alla igenom kongressen och ha liksom höringar, och de blev ställda, de fick en massa besvärliga frågor de var tvungna att svara på, och sen röstade kongressen om ifall de skulle godkänna utnämningen eller inte. Ja. Varför gör man inte samma sak i Sverige? Om vi nu skulle införa det här systemet vi skisserar, alltså direktvalda riksdagsledamöter intagna från verkligheten och inte från broilerskolan på Harpsund eller Moderaternas variant. Varför säger man inte då att jo, först ska riksdagen godkänna statsministern med en majoritet. Sen ska statsministern presentera sin statsrådslista, och då ska riksdagen godkänna dem en och en i taget. Och är det någon som inte blir godkänd, då får statsministern helt enkelt föreslå någon annan som vi får diskutera istället. Varför gör man inte så? Absolut. Jag tänkte bara så här, om vi ska hålla oss i en halvtimme så har vi ett par minuter kvar bara. Så har ni, vi kan ju prata om det här länge. Absolut. Så är det ju. Men ska vi börja med Denny och sen så Christer och sen dig, Johan, och så tar jag sista. Så yes. Har ni något avslutande som ni vill säga? Så Denny. Denny. Ja. Ja. Nej, jag kommer igen. Jag skickar bollen vidare. Okej. Christer då? Jag såg tidigare idag att det är rekordsnö i Åre. Och de stänger ner massa trafik och vägar. Och det är lite konstigt det här, för att dels den här miljöpartisten Per Holmberg, eller Holmgren vad han nu heter. Han sa ju att det skulle inte vara någon snö. Vasaloppet skulle ställas in och allt det här redan 2012 eller 2014. Mm. Nu har vi då rekordsnö. Hur får de här människorna som har varit ute och drevat om det här komma undan med det? Media ifrågasätter inte. De här skulle ju få ställa sig till svars om de är politiker. För politikerna är faktiskt betalda av det svenska folket. Det är mina sista ord. Det är sant det. Johan? Ja, nej, men enligt Al Gore, när han gjorde den här filmen som är väldigt svår att få tag på nu för tiden, En obehaglig sanning tror jag den heter på svenska, så skulle ju polerna ha smält för länge sedan. Men det har de ju uppenbarligen inte gjort. De smälter ibland och de växer ibland. Och jag såg också igår att det var snö och väder i stora delar av norra Sverige. Och då folk var mer eller mindre insnöade uppe i Lappland någonstans. Och de sa att vi klarar oss bra, men blir någon sjuk, då blir det problem. Mm. Men då skulle jag vilja göra lite reklam nu när jag har chansen. Så
Klockan 5 i eftermiddag, svensk tid, så ska jag sända direkt på min kanal. Så folk får gärna titta på det. Och utöver det så, jag sitter och väntar ut att korthuset ska rasa. I Lettland, i Sverige, i Norge och i massa andra länder. Mm. Och jag säger bara att om du vet att du har rätt, då ska du aldrig backa. Och när Jimmy Åkesson strök en formulering för att Annie Lööf inte gillade den i hans utrikespolitiska program i riksdagen, det tycker jag är, ja, det finns nästan inte ord. Jag ska inte säga exakt vad jag tycker, för då blir du utkastad från tuben. Men det är ju skamligt alltså. Ja, det är just det, som till exempel, vet man att man har rätt så ska man inte backa. Så, ja, det är mina sista ord. Ja. Så den nu. Ja, nu. Vad bra, vi kom in på klimatet. Jag gillar att prata väder. Jo, som jag sa då förut i morse då, när jag och Christer hade den här frukostklubben, så rekommenderar jag en film av den här tjockisen Michael Moore som heter Planet of the Humans. Och har inte folk sett den, kolla in den filmen, den är jättebra. Han sågar helt och hållet det här med vindkraft, solpaneler och elbilar. Och det här är ett måste bara för den som är intresserad av klimatfrågor att se den filmen. Planet of the Humans. Den finns gratis på YouTube och ja, den är mycket sevärd faktiskt. Ja, det var vad jag hade att komma med. Jag har ett tips bara. Jag satt och såg på en gammal 86 med Sven Melander och Brasse Brännström. Politikerberoende. Otroligt. Det är på 4 minuter bara, men ni ska se den. Den ligger alltså på min kanal annars. Visst, ni vill bara se. Den är otroligt kul med humor. Och så vill jag tacka Christer på Svexit. Alltid lika kul, och dina lives är otroligt roliga. Jag säger det. Kaffe och dig och börja dagen med. Det är det bästa som finns. Och sen så har vi Denny på Swedish Rebel. Jättekul att ha med dig också, för vi har ju mycket samtal, du och jag, och du är väldigt klok. Så att jag hoppas det går bättre med din kanal. Ja, och Arje Johan och Arje Utlandssvensken. Alltid lika kul att det är med också. Det är svårt att hålla programmen korta. Det är alltid så. Men som sagt, prenumerera och på både Rebel, Arje Utlandssvensken och Svexit naturligtvis. Och min kanal, Tinten Olden. Så tack för idag, så får ni ha en fin helg. Ha det bäst allihopa. Ja, ha det bra. Trevlig helg. Hej då.